Gå på den stora grabben. Ska jag, jo, men jag tänkte göra det sen. Alldeles strax här. Du menar buddan där borta. Jag gjorde ju det. Jag höll på att dö där. Han gjorde ju en jävla force push som gjorde fett med damage på mig. Jag lyckades inte förstå hur jag ska blocka det. Och därför sprang jag omkring tillbaka och försökte bara utforska lite. Komma in i spelet lite mer. Jag kommer ju dö på den. Han går här nere i buddan. Ont i magen har han, säger han. Zero hitrun. Ah, det är lite ambitiöst. Första vändan kör zero hitrun. Som att jag brukar köra det. Var lite för offensiv där. Ingen stamina kvar. Och då får vi, man får väl ingenting när man slår dem där, nej. För här har vi stora killen, rakt fram. Jag flög dit med min lilla insekt. Han har svans också, buddan. Nu är det liksom lite utforskning av området här bara. Det var hit att vi sprang, eller hur? Och så kom vi... Nej. Okej. Okay. Jag lutade mig för att kolla närmare på honom. Jag antar att det inte var han som pratade där borta. Han. Men han säger också svår. Okej, okay, då har vi en boss. Sen har vi Buddha där borta. Eller miniboss kanske vi ska säga det. Jag vill backa upp här. Var det inte någonstans vi såg precis? Okej, det var en fågel, kakaduan. Nu kom det upp typ R2 där till vänster. Om vi bara... Okej, om jag håller inne... Okej, då kan vi använda det itemet. No, no, what? Ja, sneaky! Kommer en florist fram liksom. Intressant ändå. Då vet man ju om att om man... Han ser ungefär ut som en jävla fetrot, om man säger så. Då om man plockar upp vissa blommor, förhoppningsvis är det inte bara den här röda då, utan att det kan finnas andra nyanser av, vad heter det, av blommor eller växter som kan vara. Ja, du var ju bara en vanlig noob. Sparks, en level till. Där har vi The Crow.
En crow som vi redan besegrat en gång, så den där borde vi kunna ta. Hoppa sista flaskan. Ah, det gjorde ont. Jävligt dumt gjort av dig. Fan, jag tyckte att jag hann dodgea där, men har jag. Därför jag tänker, innan vi inte ger oss på bossen, då springer vi bara tillbaka. Nej, jag tänkte att nu, han stod och tittade på vattenfallet. Jag funderade på om man kunde flyga upp för den, kanske. Så nu har... Upp. Vad var det där som lät? Var det någon fälla? Nu känns det som att vi typ har navigerats runt överallt. Och här stod en kille med... Ingen bakom vattenfallet, precis! Vi är så bortskämda i så många spel att det alltid håller sig någonting. Du vet, det är kinesutvecklat. De har inte koll på västerländsk kultur. Att det måste finnas någonting bakom vattenfall. Kanske finns någonting senare i vattenfall. Cha-ching. Okej, då har vi i alla fall utforskat allting här. Då har vi två vägar att gå på. Det ser häftigt ut. Each talent module can increase damage dealt by mobilized enemy. Okej. Jag antar att jag kan immobilize bossen och hoppas på det eftersom vi ändå fick en sån. Nu ska jag till Buddha. Där kan vi röra oss framåt, där struntar vi. Increased engage is that lightning attack starter. Det är väl liksom att vi kan börja attackera längre från. Oj. Nu ska vi få komma alla tillbaka. Rest. Dun, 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 dun. Ja. Då kör vi Buddha då, eller hur? Nej då. Nu kommer min första death komma här. För han gjorde en attack. Där går han, Buddhan. Han gjorde en attack. Force push. Det är den jag funderar på. Hur fan tog man, hur ska jag göra där? För den kändes ju som att den var typ självklart en apa och hoppar hur lätt som helst. Men inte upp. I övrigt när han håller på att banka och grejer, det var liksom inga problem. Men just den där force pushen. Jag vet inte om det heter det, jag kallar den det. Nu kör vi. Vänta, vi kör inte riktigt än. Jag tänkte att vi ska försöka ta honom bakifrån en vända. Få en liten freebie. Vi kommer hit som insekt och landade och helt plötsligt så bara var vi värsta fighter. Jag tänkte att vi ska... Oj. Oh.
Aj då. Där är du! Där! Okej, då ska vi kolla då. Nu dör jag. Okej, vi tar sista också här. Nu. Wow! Aj, jag vet inte fan hur jag ska göra med den där. Fan, det är en attack, jag förstår. Då får vi se om det är bara... The Journey Westwards... Ett! The Journey Westwards stretches far. Så kommer vi tillbaka hit. Outside the forest. De andra attackerna tror jag inte är någon bekymmer, egentligen. Om man är min lite... Men den där jävla... Men... Och nu är det nästan att jag vill resetta det här för att få tillbaka hälsan här. Det där var ju bara dåligt. Han har en jävla attack, den jävla buddan. Så, nu kör vi. Ett. Vad ska du med skölden till när du inte använder den? Jag... Vad går han? Men han, okej, okay. Ett dödsfall. Han var ju lite kul ändå. När man slog för mycket på honom och han gör en full serie, då börjar han gråta typ. Fan, det var lite halvkul ändå. Halv grej, bra lösning. I like it. Men när han väljer att göra sin lilla dans, virveldans. Jag vet fan hur jag ska göra med hans force push där. Det är den enda jag har problem med. Den enda. Okej, okay. Nu rusar vi bara på. Nu springer vi förbi allting. Holy hell. Två. Jag tänkte om man hoppa grejer. Det var det jag prövade där. Men de här... Okej. Det ska man bara springa ifrån. Eller är det att jag måste ha en perfect dodge på den kanske? Att jag bara är dålig timing på den? Mm.
Varför? Jag har ingen timing på den där överhuvudtaget. Jävlar! Tre. Shh! Don't tell anyone! Okej, nu ska vi pröva, vad heter han? Darth Maul här bort också, tänkte jag. Bara för att se skillnaden. Okej, nu ser jag. Okej. Vad ska bygga på nu? Ah, vi ska pröva en gång till här nu. För man chargear upp attacken där. Och sen kan man aktivera den för att göra en bra... Okej, okay, I think I got it. Jag har en... Motherfucker. Fan vad många som har kommit börja spamma och vill att man ska bara cheap viewers. Blocka avstängd. Nu ska vi se här. Nu chargear vi upp den här jäveln. Aj då! Okej, jag tror jag ska springa i sidled. Kör den här ranta runt ringen-varianten på honom. Jaha. Kolla! Jag bara försöker få lite stamina här. Nej då, han gör en dubbelhopp där, jävla knarkaren. Nej, jag tror jag har honom nu. Jag tror jag har honom. Jag tror något försök till. Jag börjar förstå mekaniken också. Man kan charge upp, eller när man slår så byggs den här... Nu döljer jag den mätaren här. Nu ska vi se. Vad heter det? Muskmulle. Tjena, välkommen, tack! Men den närmar sig, precis. Med mätaren, nu ser jag en mätare där som man kan bygga på. Sen när den här lilla cirkeln där blir plus, precis, då kan man typ aktivera den så har man ett hårt slag på med vapnet på en gång. Ja, men jag tror att jag börjar greppa bossen här framme.
att det är lite kul ändå. Vad hade vi? Vi hade väl fått en till self of one, precis. Frågan är om vi ska ha mer hälsa eller stamina. Vi kör stamina. Stamina tog slut. Jag brukar gilla att bygga för upp sånt där ganska survivability brukar man kunna säga. I de flesta spelen. Så bara få lite mer marginaler. Hur står det till med musk? Mulell, muskmäll. Tänkte jag måste... Ska vi se här. Just det, han hade... Fan, har han så många för? Men varför? Hade han fyra? Okej. Okej, okay, I give up. Ja, då springer vi förbi de första två. Är det fem nu? Alla skit. Ja, skit! Säger jag bara. Ja, men springer förbi de första två vargarna och sen tar vi... Hold the line. Jävla amatörer. Okej, nu kör vi. Vi springer bara på här. Jag slår på din stjärt! Det går inget bra det här heller. Ja, jag blir jävligt sur, en jävla... Jag är lite för aggro. För tidig dodge. Ja, den här var ju jävligt dåligt hårt slag. Jag kände att jag skulle vilja göra lite mer damage på honom bara. Där, that's how I go. Tjena Wille Skille. Hur är läget då? Vi ska springa till... vi ska testa att kolla in den andra först. Vi struntar i... Jag ser klockan har sprungit iväg. Jag brukar inte streama så himla mycket längre till. Jag vill kolla in Darth Maul-kopia med vapnet där borta. Här är ett schysst bossen då. Jag gillar den. Jo tack, det är bra. Ingen som kommer efter va? Nej, bra. Så vi får se, någonting att jämföra med. Another monkey I see. Why don't you lay down your weapon? Wangchi! Join me in goodness mercy. What say you? I say nay nay.
Wow, damn! Jag kommer börja brinna här snart. Jag ser att den mätaren är... Fan också. Okej, du hade en dubbel. Jag skulle heala där. Han känns lite lättare än den andra buddan. Den första springer vi bara i sidled på. Nej. Jag kommer dö här också. Jag tänker, när han kastar sitt vapen, då kan man kanske fråga om man kan använda L2. För det var ju Perry på projectiles typ, när någon sköt pilbåge. Jag tänkte, kanske funkar på den också där. Men var det 6 uppe? 7 till och med. 7. Vi fortsätter imorgon. Ska jag ha en annan kontroll som inte väljer att gå till vänster hela tiden och sig själv emellanåt. Jag ska skruva upp den där och kolla om det hjälper någonting. Annars får vi mappa upp en annan kontroll. Men första intrycket på det här spelet då. I like it kan jag säga. Själva introt när man är uppe och slåss mot mannen med ett öga i pannan. Det var ju liksom visuellt väldigt tilltalande. Så blev de fåglar. Jag bara satt och log. Det var så, det är så här. Jag bara kände det så här tv-spel ska vara. Så over the top liksom. Och sen kommer spelet in här. Det bara var hyfsat lätt. Första lilla hindret här då, om man säger så. Man måste lära sig någonting. Men jag tror vi kan ta båda hyfsat lätt imorgon om man säger så. Kanske krävs att jag tar en vända bara i värsta fall att typ levela upp på det. Men jag skulle vilja typ förstå om man vill kunna uppgradera damage reduction. Jag tänkte att det finns säkert någonting. Bara typ levela upp vapnet lite. Jag skulle vilja göra lite mer damage bara. Då hade det varit piece of cake. Men ni får ha det bra allesammans. Ska fixa death counter till imorgon också. Så kör vi vidare imorgon. Kommer förhoppningsvis live runt 10 snart som jag brukar göra. Så ni får ha det bra allesammans. Godnatt på er. Tack för att ni tittar på mig. Så ni får ha det bra. Följ gärna så att ni inte bommar när jag lägger upp mer eller streamar mer. Ha det bra. Godnatt på er. Jag bugar och bakar. Game on på er. Game on.